Måndagen den 17 augusti år 2020 var det äntligen dags. En permanent discgolfbana kunde invigas i Solna. Bergshamra discgolfpark ligger i natursköna omgivningar i Nationalstadsparken, bakom Svedenbadet nedanför Bergshamra IP och alldeles i närheten av vattentornet. En skylt vid banans start informerar om reglerna och lär dessutom ut grunderna för sporten. De tre vanligaste kastteknikerna, hur man håller i frisbeen eller disken och hur ett utkast ska utföras för att i bästa fall få disken att landa där den ska. Premiärrundan företogs av några representanter för staden som gjorde sitt bästa för att följa instruktionerna. Det var inte helt lätt, men så är banan också avsedd främst för nybörjare och familjer som vill prova på den snabbt växande sporten. Grymt ju! De sex hålen tar ungefär 20 minuter att kasta sig igenom om man är några stycken som går tillsammans. Den som vill få ihop till en hel 18-hålsbana får alltså ta 3 varv. Där satt den. Ja, det gjorde den. Och då har du gått en premiärrunda här. Hur känns det? Det känns bra, och det vore väl konstigt om inte en massa andra människor här i Solna tycker likadant. Det är gratis, man behöver inte boka, man är mitt i Nationalstadsparken, nära vattnet. Kan inte bli bättre. Så välkommen du också till Bergshamra Discgolfpark, och lycka till!